Ikväll dokumentär om tre unga män i ett litet samhälle i norra Finland präglat av arbetslöshet och brist på framtidstro. De tre, som egentligen varken är lata eller ointelligenta, spenderar dagarna med att köra bil, fiska, supa och mer än något annat sova. Se de unga trötta 23 och 35. I Vita huset är Sam med i en tv-debatt som inte riktigt går som väntat. För att friska upp minnet lite grann börjar programmet med en resumé.